Ja, Lasse Ivarsson, ny tränare i Oskarshamn. Kan du berätta lite kort om dig själv? Lasse Ivarsson är 47 år gammal, är från Västerås, uppvuxen och fostrad i Vikhockey. Debuterade tidigt i Allsvenskan på den tiden som 15-åring, 1900, oj det var länge sedan, 79 eller 78. Gävle, 4 säsonger i Brynäs, 5 säsonger i HV71, tillbaks till Västerås, 5 säsonger i Vik i elitserien. Sen lite utsvävningar i Finland, Italien och lite sådana här sköna grejer. Mm. Tillbaks som tränare i Vik, juniorlag, A-lag. Ja, så det blir lite hockey. Hur mycket nytta har man av det här att man har varit gammal storspelare och så här, att man, när man ska bli tränare? Jag tror lite grann påverkar jag naturligtvis det med erfarenheten och man kan ta på vissa saker som kanske inte de yngre killarna förstår riktigt om. Mm. Sen tror jag det är jäkla skillnad att vara ledare och spelare. Det passar nog inte alla. Mm. Ja, just det. Om man tar lite om din tränarstil, tränarfilosofi där man alltid brukar prata om. Vilken sorts hockey står du för? Jag står ju för en konstruktiv hockey. Jag vill att vi ska vara noggranna med allt det vi håller på med. Jag vill att vi ska äga mycket puck, som alla andra vill givetvis. Då. Men har kört den med både junior och A-lag nu att var vi än är på banan, var vi än tappar pucken på banan så ska vi vinna tillbaka så fort som möjligt. Mm. För det, trots allt så är det ju roligare att ha pucken än att jaga pucken. Har ni ett spelarmaterial som klarar av det tror du? Det är ju ganska snarlikt förra årets spelarmaterial som är nu och då gick det inte jättebra. Nej, vi får gnugga på det. Mm. Vi får se var vi hamnar någonstans och det är precis som du säger, vad har vi för material och hur ska vi spela? Mm. Där tror jag att viktigt med de taktiska bitarna, små sakerna som vi måste prata om. Alltså, vi går ner i detaljer och snackar hockey och så får vi se vad vi klarar av och vad vi inte klarar av. Mm. Vad är det ni behöver om man ser till dagens trupp? Ganska många spelare klara. Vad behöver det kompletteras med? Som jag ser det nu så är det lite äldre etablerade spelare som kan gå in och ta hand om taktpinnen i första formationen och känna ett jäkla förlås bakifrån de yngre spelarna. Så att här gäller det att vara på tårna varje dag, annars blir man uppäten och omkörd. Så att lite drivande spelare längst fram. Har du skrivit ett ettårskontrakt? Ja. Och du kommer inte att hålla i sommarträningen, utan det kommer andra att sköta? Ja, precis. När kommer du till Oskarshamn? Kommer i slutet på juli. Jag har kontrakt från 1 augusti. Så att, ja. Okay. Tack så mycket. Tack.